kul att vara här. Tack för att du är här. Ja, jag blev lite orolig när jag såg att du satt och åt kebab och pratade om kebabsås när vi skulle ses. Men jag insåg att det var ett gammalt inlägg. Du är runt om i landet och i din nya post. Hur går det? Ja, men jättekul. Det är ju farande och ett flängande och att försöka vara på både torg och debatter och på gå lite dörrknackningar och sådär. Det är jätteroligt. Mm. Kul. Mm. Du, jag tänkte idag att vi skulle prata lite grann på temat i stort sett ekonomi, men också lite andra frågor. Och du får gärna komma med lite tankar kring hur ni tänker framöver och ditt parti. Min första fråga är egentligen, vi har ju våra klimatmål. Det som vi har sett från politikens håll har ju i stor grad varit i motsatt riktning än de mål vi har. Vi har subventionerat, vi har sänkt skatten på fossilt bränsle. Mm. Hur får vi ihop liksom de här kortsiktiga besluten med de långsiktiga mål som vi har och omställning som vi faktiskt har en strävan efter i Sverige? Det viktiga målet att nå att vi ska bli fossilfria i Sverige och ha netto noll i utsläpp, det är ju avgörande. Det når vi ju med en kraftfull elektrifiering. Det är ju vägen, det är ju den energikälla som ska ta oss in i framtiden. Och det kräver ju utbyggnad av både sol, vind och kärnkraft, brukar jag säga. Det är Liberalernas linje. Det ska vara kostnads, så att säga, neutralt från statens sida i detta. Då kommer alla tre kunna växa fram. Det viktiga att man då har med den här kärnkraften är ju för att det är reglerbart. För det spelar ingen roll hur mycket vindkraft vi har i Sverige om det inte blåser. Och då måste ändå sjukvården funka och det måste ändå, så att säga, och den här enorma lagringskapaciteten vi nu skapar i form av batterier till exempel. Det finns ju också annan teknik, men framförallt batterier. Det måste ju till för att kunna elektrifiera våra transportmedel. Mm. Både tyngre transporter, men framförallt alla personbilar. Så att det är ju, men under en tid nu så kommer det ändå finnas kvar fossildrivna bilar. Och då är det som det har blivit nu. Vi stod ju bakom den här reduktionsplikten, den förändrade. Och det skedde ju en tid, och då skulle ju dieselpriset bli 19,50 typ före jul här. Och sen kom ju det här vidriga kriget och har ju gett en chockvåg in i energiprissystemet i hela världen faktiskt. Och då är det klart att då måste vi hantera att människor kan överleva om man är beroende av bilen. Att företag som är beroende, bagerier, det kan vara folk som har jobbat med i butiker och att man har, och livet bara, köra sina barn till fotbolls- eller dansträning. Ja, och det är samhällsviktigt precis som du säger, och sen är det väl plånboksnära. Nu är också, jag läste någonstans att en röst på Liberalerna är en röst på för klimatet. Och har vi råd, alltså har vi tid och råd att agera så här parallellt och motsägelsefullt som vi ändå gör både inom politiken och i samhället, både som konsumenter men också i beslutsfattande positioner? Alltså, vi har ju haft en trist tid bakom oss. Det här senaste året så har ju till exempel det här oljekraftverket i Karlshamn varit igång och spytt ut, ursäkta uttrycket, koldioxid och klimatförstörande gaser. Och det är ju klart att det är ju helt horribelt, och det är ju bara beroende på att vi har haft en regering som har satt oss i ett energikaos där vi inte har den reglerbara kraften. Och då när inte det finns i kärnkraft och kanske vattenkraften inte orkar med, då sätter man igång ett gammalt oljekraftverk. Det är ju nästan en tragedi faktiskt. Ja. Nej, men det finns jättemycket att prata just kring klimatpolitiken här framöver. Jag tänkte jag skulle gå till en annan viktig fråga som faktiskt är både viktig för väljarna i år och också som skapat väldigt mycket debatter inom politiken, nämligen pensionerna. Mm. Jag är ju ekonom själv och både debatterat pensioner och superengagerad i frågan. Vad är din syn? Är pensionerna låga? Och behöver vi verkligen göra de stora reformerna som bland annat ditt parti är ute och pratar om? Mm. Alltså, vi har ju, om man jämför internationellt, om man lägger ihop människors
hela pension, inte bara den statliga utan också tjänstepension, så är de ju generellt sett inte dåliga i Sverige. Det ska man vara noga med att säga jämfört med många andra länder. Men för många som har en väldigt låg och har haft en låg tjänstepension eller ingen alls faktiskt och är beroende av den bara statliga pensionen, så har ju den blivit lite för låg, tycker vi från Liberalerna. Och det beror ju på att, tack och lov då, när vi sjösatte det här pensionssystemet, tog bort det gamla pyramidspelet som hette ATP, då trodde man ju inte att man skulle leva så länge. Nej, men tack vare att vi vaccinerar oss, även under covid, att vi sköter oss bättre, vi röker och dricker mindre alkohol, vi har medicinsk teknisk utveckling, och folk går antagligen väldigt mycket mer promenader och sköter sig helt enkelt i allmänhet, så lever vi mycket längre. Det är ju glädjande. Ja. Men då måste ju pensionssystemet fyllas på. Och då är det ju det bra att det dels finns möjlighet att använda de här enorma överskotten i fonderna. Gasen precis. Ja. Och den tycker vi nu vi ska aktivera. Och det ska ju in till dagens pensionärer. För det är de som de facto har betalat in till de pensionssystemen de senaste 30 åren. Ja. Och nu är pensionärer. Så då ska de få del av det. Så att vi har ju ett förslag då tillsammans med andra som handlar om att lyfta golvet. Ja. Men se till att taket också lyfts successivt. För pension är ju en del av det är en uppskjuten lön. Och det är ju viktigt att man har en så att säga bevarad linje på så sätt att har människor jobbat länge eller mycket eller båda, då har man en högre pension än om man inte har jobbat alls. Tar man bort detta, då har man ju de facto bara socialiserat pensionerna. Ja, och det är många som pratar om att vi går åt det hållet, att vi vill behålla respektavståndet. Du var inne på någonting där, att egentligen har pensionärerna en god ekonomi. Samtidigt vill ni reformera och förändra egentligen hela pensionssystemet. När vi tittar på reformeringen och de förslag ni har kring pensionssystemet, hur tänker du då att de som har det, som du var inne på, till exempel tjänstepensionens roll, hur viktig den är, det är de som saknar den. Men vi har också de som är utlandsfödda som kommer till Sverige, som inte hinner ta sig ut i arbetslivet. Hur kommer de in i det förslaget som ni har idag som står på bordet? Och hade ni överhuvudtaget, hade pensionsfrågan varit lika viktig för dig och ditt parti om garantitillägget inte hade varit aktuellt just nu? Ja, men verkligen. Vi har ju sänkt skatten på människors pension under en lång tid. Det har varit ett sätt att förstärka deras köpkraft, för att det har blivit dyrare att vara inte bara svensk och bo i Sverige, utan det har blivit dyrare att vara pensionär också, inte minst när man har svårt att påverka sin ekonomiska situation. Och då har vi sänkt de skatterna. Och så har vi då, vår modell bygger på garantidelen, bostadstillägget, sänkt skatt och sen gasen. Och då är den tanken att den ska kunna ge upp till 1000 kronor för de som har det sämst ställt. Och det är klart, då får man ju ta sig, vill man ha den förstärkningen, då måste man ju också då, om man har låg pension idag, ta omvägen via att få det kommunala bostadsstödet. Ja. Det är klart, det träffar ju inte direkt en människa som bor i ett väldigt, väldigt stort hus med väldigt god ekonomi i övrigt. För de löpande, så att säga, kassaflödet, löpande månatliga pensionen. Men det här är ett träffsäkert system och det bevarar arbetslinjen för att kunna se till att vi också har goda pensioner den dag du och jag går i pension och motivera arbete. För det finns inget, man kan aldrig skapa välstånd i ett land på ett annat sätt än att människor jobbar. Och jobbar ihop sin egen pension, men också kanske sparar i övrigt. Precis, och då kommer vi in på nästa fråga nu när du är inne på spara i övrigt. Jag har ju varit en av dem som sagt att man just inom politiken pratar alldeles för lite om de andra delarna när det kommer till pensionssparandet. Vi ska absolut ha skydd som tar hand om oss när vi har låga pensioner eller saker gör att vi inte kan arbeta fullt ut. Men så har vi tjänstepensionen som egentligen det jag arbetar med. Men när det kommer till privatsparande, ISK-frågan har ju också varit en sån fråga som framförallt under förra året, och med tanke på den utveckling vi hade på aktiemarknaden till exempel, faktiskt blommade upp igen. Och som har, alla partier har ju någon åsikt om det. Ni hade ju här nu senast där ni pratade bland annat om att man ska till och med upp till en viss gräns ha skattefritt. Men också att vi ska ta bort och helt och slopa golvet. Vill du berätta mer? Nej, men vi tycker ju så här. Cash is queen. Mm. Cash is king. Människor mår bra av att kunna spara ihop.
till någonting man vill köpa istället för att ha dyra konsumtionslån. Absolut. Det är det ena. Och det kan också vara bra att man sparar pengar för att ha för framtiden. Mm. Och då är ju ISK ett väldigt bra sätt. Okrångligt, lätt. Absolut. Människor vågar köpa en stabil aktie på den svenska börsen. De kan variera över tid, ska vi upplysa om. Mm. Men generellt sett, om man tittar tillbaka 100 år, så har det varit bättre att ha en på ett sparkonto. Pengarna. Och många och då gånger är alternativet precis det du är inne på. Jag tror att det är det som många gånger glöms av inom politiken. Alternativet, för jag har ju varit en av dem som har drivit frågan just kring privat sparande, egenmakt för dem som har möjligheten. För vad är alternativet? Sannolik konsumtion idag i förhållande till att spara. Mm. Så jag tycker att du är inne på en viktig. Det, så då har vi sagt att upp till 300 000 så ska det vara så att säga, ingen skatt. Det ska man uppmuntra. Därutöver så ska man ju ha beskattning också på ISK såklart. Men är det inte lite att hårdra det när vi går liksom från det här att man vill sätta ett tak, eller vissa partier vill, och ni är inne till och med på egentligen att subventionera sparande? Alltså jag tycker ideologiskt det är viktigt att säga att när vi vill ha bosparande för unga som är så att säga med lägre beskattning upp till en viss nivå. Ja. Och ISK för att alla ska kunna ha ett mindre kapital och kunna spara till det. För då är det möjligt. Mm. Då kan många spara en 100-lapp eller 2 eller 3 per månad. Och välja att göra det istället för att konsumera. Och där, jag har svårt att se att det är en subvention. Det är en lägre beskattning. Och sen människor som har mycket mer pengar, de får betala skatt. Så att säga. Jag tycker det är riktigt och viktigt att man ger en lägre skatt på de där första kronorna för att det ska uppmuntras att människor har ett litet kapital. För med kapital, inte minst för kvinnor, så är det, har man en tryggare tillvaro. Det finns flera faktorer som kommer till just kvinnor och jämställdhet. Det ena är det du är inne på. Att ha eget kapital skapar ju också möjligheten att kunna förändra. Kunna ta egna beslut och kunna ta makten över sitt liv. Det är frågor som jag pratar om väldigt mycket och som våra läsare och lyssnare säkert är engagerade i. Samtidigt som vi ser lönegap, pensionsgap och framförallt när det kommer till kvinnor i styrelser och så vidare. Mm. Att vi ser att det finns fortfarande en eftersläpning. Hur mycket ska politiken engagera sig i den delen? Och hur kan man påverka att vi får fler kvinnor i beslutsfattande positioner? Och hur kan vi ens nå dit när vi fortfarande inte har jämställda löner? Eller där vi ser att beslutssammanhang eller olika typer av situationer bidrar till att vi faktiskt har lägre livsinkomster över tid? Pensionssystemet ska man säga, det är väldigt bra, för det är ju till för att människor ska ha pension i livet, och det finns ju situationer där kvinnor faktiskt lever längre, så på så sätt är ju kvinnor vinnare generellt sett, men de har lägre lön, så jag ska komma till det, så att män och kvinnor lever längre, det tycker jag, det gratulerar kvinnor till. Jag ska försöka leva längre själv, jag lovat de andra. Men visst är det så att vi har nått långt med jämställdheten, men det är en hel del som återstår, och för att då är ju fungerande möjlighet till föräldraskap är ju centralt. Det är därför viktigt att vi har en föräldrastöd som är vettigt, och vi har världens mest generösa i vårt land. Absolut. Vi har fört in det här med pappamånader. Mm. Vi ser till, och vi har förslag från Liberalerna, att man ska kunna pressa samman den här tiden som man kan ta ut egentligen 100% ersättning under en kortare tid istället för den här grundläggande månaderna plus garantidagar. Vi är ju otroligt fokuserade på att få en fungerande barnomsorg och förskoleverksamhet. För det är ju avgörande, särskilt när det fortfarande är lite ojämställt här och där. Så att man vet att att barnen har det bra när de är på förskolan helt enkelt. Mm. Sen brukar jag ofta lägga till att en stor reformfråga är att se till att vi har en fungerande äldreomsorg för våra äldre. För det är ju inte sällan så att det är kvinnan i relation som blir huvudansvarig, eller om man är ensam med föräldrar, både män och kvinnor. Ja. Så måste ju man hjälpa, funkar inte det här med omsorg för våra äldre, då blir det ju man själv som kanske dels håller på med ungar som ska behöva lite stöd, och så ska man försöka jobba, och så ska man behöva hjälpa mamma eller pappa som har det tufft. Så det där är ju grunden för att kunna skapa jämställdhet och en möjlighet till kvinnor att kunna utvecklas och kunna nå fler topppositioner. Det är önskvärt. Och man ser till att man får en bättre löneutveckling på sikt. Vi har nått långt, men vi har mycket kvar att göra.
Och sen nästa grej som jag tänker på som indirekt har med också lite ekonomisk egenmakt att göra är egentligen våld i relationer. Mm. Det har ju också varit en fråga som varit uppe på tapeten framförallt under året här nu. Ekonomin är en del i det. Jag har själv skrivit och debatterat ekonomiskt våld som liksom ytterligare en faktor i den frågan. Men hur kan man påverka inom politiken när det kommer till det? Och hur, till exempel bostadssituationen är ju en sån här grej som är ytterligare en faktor i det. Mm. Vad har ni för syn på det? Och hur kan man inom politiken faktiskt agera så att vi kan få bukt på delar av det problemet i alla fall? I att skilja sig är ofta jobbigt, smärtsamt och är en jobbig tid i livet. Mm. Men om det nu också leder till att det finns andra saker som inblandas, så är fysiskt våld. Precis. Eller psykiskt våld, eller bara en människa som är narcissist och halvgalen, då är det illa. Då måste man göra vad vi kan för att se till att den här skilsmässan och att bostadssituationen kanske med kvinna och utan med barnen ska kunna lösas. Så att det finns, då är du tillbaka på bostadspolitiken. Det är ju, en annan fråga som är viktig att lösa generellt sett. Att det finns fler billiga bostäder. Och då kanske man inte bor där hela livet, men man bor där en stund. Då är det ett sätt. Och att socialtjänsten också har den möjligheten till rena evakueringsbostäder för en utsatt kvinna. Men i grunden så är det ju här en långsiktig jämställdhetsfråga. Alltså vi har nått långt för många män som blivit jämställda. Men fortfarande har vi individuella män som tar sig friheter och våld och har det som metod. Psykiskt eller fysiskt våld för att terrorisera kvinnor. Där är ju lösningen att rättsstaten kan kliva in tydligare och starkare att utreda detta. Se till att de här personerna kan både gripas, anhållas, häktas och sen dömas. Ja. Och det är oftast där det är bestämt. Så att då blir ju tillvaron tryggare för kvinnan och kanske eventuella barn just då. Men om mannen kan fortsätta terror via ekonomisk våld, så är det svårare. Mm. Men sen har man ju också det faktum att en del kvinnor är inte förtryckta av en tokig gubbe. En del kvinnor, också män, lever i ett system med, ja, man pratar om hederskultur, men det har ju verkligen med heder eller kultur att göra, brukar jag säga. Det har ju med medeltiden att göra. Det är ju en tanke om att kvinnor ska kontrolleras, att kvinnor ska vara underordnade. Och det är klart att där finns det ett jättejobb att göra. Och vi har ju separatistiska krafter i Sverige som ställer upp i det här valet. Det är liberalernas totala motståndare som tycker att kvinnor ska vara hemma, som tycker att kvinnor ska vara underordnade. Och mannen ska bestämma. Det är ju en ganska sorglig utveckling. Och där måste vi inte sitta och gråta över. Utan där måste jag sitta och konfrontera så till att de där personerna kommer på bättre tankar. Och accepterar de svenska grundvärderingarna. Jämställdhet och öppenhet och yttrandefrihet är baslinjer, så att säga. Mm. Politiker gillar ju inte specifikt ja- och nej-frågor. Ja. Ja, du ser. Inte ens där kan du ta det. Jag gillar inte ja- och nej-frågor som ekonom heller. Men jag tänkte att vi kör några snabba. Vi testar. Vi kör. Vinster i välfärd och skolan, Johan? Nej, om det inte följs av en bra kvalitet. Okej. Du får dispens på den. Delad föräldraförsäkring? Ja, som idag. Ja. Kvotering i bolagsstyrelser? Nej. Den får du gärna. Ja, men nej, ja, du vill ju att utveckla. Ja, det fick jag en ny dispens. Nej, det var den sista frågan. Ja, men, nej, ja, men då tycker jag att jag tror ju på äganderätten som liberal. Är ett företag som framgångsrika kvinnor har skapat ska inte behöva släppa in massa män som inte vet vad de ska göra där. Fast det finns ju män många gånger i de positionerna. Ja, då vill jag bara säga att jag tycker att det fortsatt är ett problem att det är så många, inte minst börsbolag, är för få kvinnor, och det är en manlighetskultur som jag tror skulle gynna svensk näringsliv på sikt om vi rensade ut. Så att det är klart att vi ska kämpa och jobba för att med olika mentorsprogram, olika stödprogram, fler kvinnor i högre utbildning, och det verkar gå av sig självt just nu, för det är ju väldigt få. Det är mycket färre killar på många högre utbildningar. Ja, men det verkar ju varken bidra till bättre löner eller bättre. Nej, men det tror jag kommer tala för. Hoppas att ju fler kvinnor som är högutbildade, desto fler kvinnor kommer ha högre positioner och sitta i styrelse, och det kommer jämna ut. Men frågan var om jag vill kvotera, och då står äganderätten i detta fall mot. Och det kan ju vara så att det blir fler kvinnor i styrelse,
Men jag vet ju att det stora problemet är att det är för mycket män i många styrelser, och oklart vad de gör också faktiskt. Yes. Bra! Tack för att jag fick träffa dig idag, Johan. Det var min förmån. Tack! Kul!